Hej! Cecilia Lindberg här, Emma och Amanda! Gud vad vi satt på fel sida. Ja! Yeah. Idag ska vi göra en rolig sak! Ja! Det här är alltså nummer 2 av skrattar du förlorar du. Det där sista blurrar. Vad menar du? Den som skrattar får alltså ett skrattpoäng. Och det är inte bra att få poäng. Det är dåligt att få poäng. För får man poäng förlorar man. Ja. Nu kör vi! Nu kör vi! Är du redo? Ja, vänta, nej. Får jag börja? Håll dig nu för bövelen, Amanda. Ja. Vet du vart hundar bajsar på julafton? Det räknas inte, det räknas inte. Vi tar om, vi tar om. Åh, det börjar inte bra. Vet du vart hundar bajsar på julafton? På tomten. På tomten. På tomten. De bajsar på tomten. Det var inte bra. Nej. Det var inte bra. Nej. Fokus, Manna. Jag har fokus. Se här ut. Fråga mig om jag har lockigt hår. Har du lockigt hår? Självfallet. Det var helt okej. Okay. Jobbade kvar på kälkfabriken? Nej. Och då fick du sparken eller? Åh. Det var dålig. Nej. Glenn, är du sen? Hur sen? Fattar du? Ja. Hur sen? It's funny! Okej, fokus Amanda. Fokus. Varför säger du inte till mig när det är du som behöver ha fokus? Där, vilseledning. Vilseledning. Fokus! Fokus kameran! Fokus! Är du med? Mm. Vilken skola behöver man inte komma i tid till lektionerna? Senskolan! Gubbtish! Ja, det var bra. Jag har tappat bort min klocka. Ring SJ, de kan spåra ur. Jag var ute och fiskade igår. Det var jättekul. Det var jättedåligt! Åh herregud! Den tog priset. Vad dålig. Ja. Det var sämre än hummer. Ja. Skrattar du åt hummer nu? Är ni leken? Den är jättedålig, vill du höra den? Nej. Två tomater gick över en väg. Titta, där passerade två tomater. Nej. Jag sa fel. Vänta, vi tar en gång till. Två tomater gick över en väg. Titta, där passerade tomater. Med hummer skämt. Nej, det var bra. Det var inte bra. Jo. Det var bra. Passerade tomater. Det är också gott. Vad hände med jorden? Vad hände? Kom igen, Emma. Vi tror på dig. Vad hände? När jag skulle till tandläkaren härom veckan så var tandläkaren sjuk. Så de hade ringt in en sån där vikaries. Åh herregud, vad var gud! Det var kul. Det var dålig. Det var kul. Det var kul. 1, 2, 3. Oh yeah. Sicket. Vilken är brännmännen? Brandmännen! Vilken är brännmännen? Just det, vilken är brännmännens favoritsport? Jag vet inte, men så länge de har låga skor. Brännboll. Det spelar ingen roll vad de sportar så länge de är eld och lågor. Vad krävs det för att bli brandman? Ett brinnande intresse!
Nej. Ja. Alltså jag tror det är hos den där synkade tvillingen som hela tiden är med när den andra gör något. Säg den en gång till så låtsas jag vara med. Vad krävs för att bli brandman? Ett brinnande intresse! Oj! Jag var inte med på den och ändå så bara... Oh my god! Amanda, vi är så synkade tvillingar! Sanningen har kommit fram, exposed. Tvillingar Lindberg är exposed. De är inte tvillingar på riktigt. Oh my god! Jag trodde att det här aldrig skulle komma ut. Jag känner mig lurad. Jag känner mig som att jag inte är mig själv längre. Skärpning, vad är det för likhet mellan en brandman och en tandläkare? Tandtroll. Båda räcker ut. Ja. Det gör de. Manda! Var sover lejonkungen? I simbassängen. Alltså! Amanda! På riktigt, läs av! Okej. Okay. Var sover läs av! Du måste läsa av, Amanda! Nu skulle jag säga ett skämt. Innan skulle jag ge dig en five. Ja, skämt five. Ja, skämt five. Ja. Var sover lejonkungen? Måste man förtydliga allt i det här ämnet? Ja. Jag skulle nog säga att vi var väldigt mycket bättre än förra gången i alla fall. Vi skrattade knappt någonting. Nej, vi skrattade ingenting alls. Nej, det är jätteskönt. Ja, skönt. Vi har verkligen förbättrats och övat och tränat och utvecklat. Så det är det här som kallas utveckling. Mm. Skål. Manda! Aj! Aj! Skål! Där satt det. Oh my god, vad vi är synkare. Ja, väldigt synkare är vi. Skål! Nu ska jag och Emma jobba. Nej, vet du vad vi ska göra? Vi ska packa allt. För att vi har ett superspännande äventyr framför oss. Och det kommer ni att höra mer om lite senare. Men inte nu! För nu säger jag hej då. Amanda får en bajs på huvudet för att det var hon som förlorade. Du vet inte, den som förlorade får en bajs på huvudet. Ja, men jag tror att det var du som förlorade. Nej, Emma, du har den på huvudet. Den är ju där. Nej, den är på ditt huvud. Nej, Amanda, du har den på ditt huvud. Har jag? Ja. Men typ om en vecka så får ni reda på vad vi ska göra och ni ska få följa med och det ska bli kul. Det ska bli jättekul. Hejdå. Hejdå, ha det så himla bra. Glöm inte gilla, dela och prenumerera så tycker vi om er lite extra mycket. Förmodligen inte. Hejdå. Hejdå.